Tja, nu sitter jag här igen med mittbena och dock så benet failad, men så grejen var att vi gjorde en photoshoot. Och då vill jag ha mittbena på den, bara för skojs skull. Och grejen var, alltså jag visste inte vad jag ville göra för video idag, jag, I don't know, så jag tänkte väl göra en liten random vlogg, prat, stuff, you know. Jag hade två outfits på photoshooten, så this is the first outfit. Falsband. Löshår, detta är så här clip in. Så detta är inte extensions, för jag har babblat lite om att jag ska skaffa extensions. Men det ska jag göra den om några veckor. Så. Och sen så har jag den här good girl magtröjan. Good girl, men sen så där bak så står det bad habits, men ja. Och sen så har jag dessa byxor. Ja, det ska jag ta hamburgare idag. Och sen så nu är det bara två dagar kvar i skolan. Och på måndag så tror jag det är lite vanligt. Jag vet inte vad jag ska göra. Men sen så på tisdag så ska vi spela fotboll mot alla lärarna. Och det är skitkul, för då är det alltså de sexorna som slutar. Och vi är två sexor. Så då ska vi vara ett lag mot alla lärarna. Och lärarna typ klär ut sig. En lärare förra året hade så här svart afro. Och en rosa balettkjol. Vissa var utklädda till tjuvar och massa sånt. Och sen så vid målen så står det folk så här med typ vattenpistol, liten grejer. Så här, när man kommer nära målet så skjuter de ner den så man blir ringblöt. Så ja, jag kommer väl skämma ut mig för att jag inte är den bästa på fotboll alls. Ja, jag får väl skämma ut mig lite. Ja, jag ska ändå inte gå på den skolan längre efter det. Sen så på onsdag så är det skolavslutning. Och ja, det kommer en såhär getting ready with me. Jag blev väldigt chockad att så många typ tyckte jag var assnygg i mittbena, för jag typ nej, jag trodde inte att ni skulle typ gilla det, så ja. Men det var jätteroligt. Vi får se ifall jag använder det någon dag. I don't know. I morse så var jag och min bror Mats på gymmet i Stenungsund. Och då typ testade jag massa maskiner. Och jag var ju skitsvag. Jag fick med honom, för han är värsta bra. Och jag bara nej, men det var kul, lite annorlunda. Alltså, det ska faktiskt bli jätteroligt med sommarlov. Jag har ju skrivit på bloggen så här vad jag ska göra. Så jag kommer ju liksom... Jag kommer åka till Nyhem. Det är typ en helg som är Nyhem. Då ska jag vara där uppe. Alltså, det är en konferens. Kristen konferens. Så. Sen ska jag till Ullared. Jag ska kanske till Liseberg. Bada, äta glas. Jag ska vara med kompisar, rida. Jag ska sommarjobba där bopparna är. Så, ja... Sen så ska jag ju då, som sagt, skaffa extensions. Woo! Jag visste inte att Linn Ahlborg skulle fixa det. Ingen blekast aning. Så såg jag att hon hade gjort det. Jag var okej, jag ska göra det om några veckor. För grejen är att jag hade planerat det innan också. Så jag visste inte att hon skulle göra det någonting. Det var ju inte liksom så att, nu är hon det dags att fixa det liksom. På en dag liksom. Utan jag hade planerat det innan, för det är ju inte jättebilligt heller. Så man måste ju planera lite innan. Så jag visste ju som sagt inte att hon skulle göra det. Alltså ni anar inte hur mycket jag vill ha långt hår. Alltså jag har alltid haft kort hår. Alltså så här kort hår. Och liksom när jag var liten så tog jag typ tröjor och hängde som hår. Jag tog handdukarna och sprang runt. Och jag vet inte, jag alltid vill ha långt hår och nu ska jag få det. Så liksom, det har alltid varit runt mig så här bara, löshår, clip-on. Men alltså, tänk jag sitta och jag håller på med clip-on varje dag. Det blir jättejobbigt, måste jag vakna jättetidigt. Och, ja, så det är därför jag ska skaffa extensions. Och, Så som sagt, jag visste inte att Linn skulle göra det. Vill ni ha en after school rutin och en duschrutin nu innan sommar och till slut? Jag vet inte vad ni vill. Ni får kommentera. För ni vill ha att jag ska göra en after school rutin, så får jag väl det. Imorgon, måndag. Och så får ni väl att jag ska ha en duschrutin liksom. Det får ni väl kommentera, känner jag. För jag tänkte, vi slutar ju skolan bara någon dag. Så att... Jag vill att ni ska kommentera vad ni ska göra under sommarlovet. För då när jag sitter här en sommardag och har fruktansvärt tråkigt. Då kollar jag den här videon. Ser i kommentarerna och bara, den där kan jag göra idag. Jag vill gärna chilla idag. Jag vill inte... Bara stressad och göra massa grejer, för jag har gjort en photoshoot och det tog väldigt lång tid. Därför känner jag att jag bena chillar resten av dagen. Så att jag ville bara höra av mig. Jag bara, hallå, I'm alive. Jag hoppas att ni är nöjda med den lilla mini-vlogg-pratsaken. Så jag hoppas att ni är nöjda med den här videon. Så hörs vi. Hejdå!